Veckan som kommer får vi flera intressanta besked från centralbanker. På onsdag kväll så släpper amerikanska Fed ett nytt räntebesked. Ingen förändring av penningpolitiken väntas den här gången. Men i takt med att vaccinationerna fortsätter och tillväxten i USA accelererar så kommer fokus att öka på när Fed tänker börja trappa ner stödköpen. För svensk del så får vi också ett räntebesked från Riksbanken. Även Riksbanken väntas lämna penningpolitiken oförändrad. Räntan ligger fast på noll och stödköpen fortsätter som tidigare. Om Riksbanken så småningom skulle röra räntan så tror vi att det snarare lutar åt en räntesänkning än en räntehöjning. Anledningen är att inflationen efter att tillfälligt stiga i närtid väntas fortsätta ligga betydligt under Riksbankens mål på 2%. Rapportsäsongen är äntligen igång även för svensk del och så här långt så har resultaten överlag varit bättre än väntat. Även om vissa bolag förstås slår förväntningarna rejält och andra missar estimaten. Överlag så ser det ändå rätt bra ut, men trots det så har faktiskt aktiemarknaden både i Stockholm, USA och Europa sjunkit lite grann under veckan. Det kan såklart finnas flera anledningar till det, men en viktig anledning kan ju vara att börsen tagit ut segern lite i förskott. Bara sedan årsskiftet så har Stockholmsbörsen stigit med 18%. Det är lite drygt 2 bra årsavkastningar. Att aktiemarknaden går i förskott och räknar in det som komma skall, det är varken ovanligt eller konstigt. Förutom räntebeskeden så får vi den kommande veckan också en konjunkturbarometer från Svenska Konjunkturinstitutet som visar stämningsläget bland såväl hushåll som företag i svensk ekonomi. Med det så önskar jag fortsatt fin vecka.